För det första så trodde jag inte på det. När jag vaknade på morgonen och fick höra om det så trodde jag inte på det. Men sen, jag blev rent ut sagt förbannad. Och jag blev bestört över hur någon kan göra det här. Eftersom jag anser att en skjutning mot en polis, det är som en skjutning mot hela samhället. Det är ett påhopp på hela samhället. Så jag blev otroligt arg och otroligt ledsen. Mm. Ni arbetar ju här med ungdomar. Vad gör ni för att undvika sånt här? Våran del i trygghetsarbetet här på Hisingen, det är ju att säkerställa att våra ungdomar, bland annat här på Vårvindens fritidsgård, ska ha en trygg mötesplats. Alla ska kunna känna sig välkomna när man kommer till oss. Och det gäller oavsett om du har en funktionsvariation eller om vi tänker på jämställdhet och så vidare. Alla ska känna sig välkomna. Och den koden har vi knäckt. För vi har en väldigt välbesökt fritidsgård som också är jämställd för övrigt. Mm. Lite omklädningsrum, lite gym. På vilket sätt hjälper det här ungdomarna då? Jag tror att vi jobbar mycket med attityder. Där vi pratar om vad som kan vara okej och vad som inte är okej. Och jag tror att ungdomarna ser en annan vuxen som inte är deras föräldrar som man kan prata om olika saker. Och vi pratar ju mycket om trygghet och om framtid och så vidare. Så att jag tror att det är ett viktigt bidrag.